Välkommen hit till nästa del av Android Developer. Vi har gjort det här Creating an Android Project, så att om du inte gjort det så titta på den filmen. Nästa sektion är Running your application, så man vill köra det här som vi har gjort och man kan göra det på olika sätt. Dels så kan man göra det på sin egen enhet, man har en telefon eller surfplatta som man kan köra det på som har Android. Eller så kan man göra det på en emulator. En virtuell telefon. Jag tänkte visa lite grann hur man skapar en virtuell telefon. Det gör man här uppe, ni ser här. Det finns en, den här så AVD Manager. Om man klickar på den så kommer man hit. Och här har jag skapat några telefoner. Jag tänkte visa hur man skapar en. Ta här Create Virtual Device. Och sen får man då välja på om jag väljer telefon här då. Och här kan man välja på olika telefoner. Det kan man bra tänka på här är upplösningen. Och då med tanke på vilken dator man sitter och utvecklar på. Och vilken skärm man har. Om man har laptop till exempel, så då kanske inte man har så jättehög upplösning. Så att om man då väljer den här, Nexus 5X som har 1080x1920. Så kommer telefonen, den virtuella telefonen, att vara kanske till och med större än vad ens skärm är. Det är inte så smart. Bra att välja någonting som inte har så jättestort upplösning. Man kan till exempel ta den här Nexus One. Den här 480x800. 3,7 tums skärm. Tar man Next. Här så står det så här vad de rekommenderar för olika API. Alltså vad det är som för något operativsystem som ska köra på den här. Kan man då ladda ner här. Om man tar Recommended eller om man tar Other Images. I Other Images här så får man ner allting. Alla olika API-er och processorer som den simulerar här. I den dator som jag sitter på så har man stängt av i BIOS VT-X. Vilket gör att jag kan inte köra de här som det står X86 på. De där kan inte jag köra. Så att det står här, de rekommenderar den där X86, men den skulle inte jag kunna köra på mitt. Men om de inte har stängt av det på er dator så kan ni givetvis göra det. Jag kör de här, ARM-processorer. Då kan vi fördel välja så ny processor som möjligt. Till exempel här har vi den med API-level 24, Android 7.0, Nougat heter den. Om du markerar den och så tar Next. Så ser ni här att jag har den här då, Nexus One, API 24 och 2 eftersom jag redan har en sån telefon redan. Här har ni vad det är för någon, här kan man ändra om man tycker det. Här har ni vilken processor som simuleras på den. Och sen kan ni låta den andra vara. Så tar ni Finish. Och då tar en liten stund när den här skapas. Och när den är skapad så finns den här då. Och då kan man välja den. Ni ser att varför det blev en 2 där är för att jag redan hade en Nexus One API 24 här. Så när man kör igång den här då, man har den här Hello World som vi har haft här. Jag har inte ändrat någon kod alls, utan jag bara tänkte köra det som är standard här. Då klickar jag på den här gröna pilen här, Play, och då får jag välja på de här olika som jag har här. Där är den nya som jag gjorde 24.2, men jag tänkte köra på den här Nexus One API 24, Android 7.0 API 24. Om jag klickar OK här. Så kommer den här att laddas upp på min virtuella telefon. Den startar upp då. Det tar väldigt lång tid. Så jag rekommenderar att man inte kör på virtuella enheter. Utan att man kör på en riktig enhet. En riktig telefon, en riktig surfplatta eller vad man nu har. Har man inte en sån så kan man köpa någon billig surfplatta. Som har Android-operativet någonstans. Kostar inte så mycket, de billigaste. När man har tryckt OK där då. Nu tänker jag inte göra det för det tar så lång tid. Då så kommer det upp en telefon så här. Och det tar som sagt en lång stund. Och den här telefonen, den ska då simulera en riktig telefon som den är. Och den har då, den kör igång den här appen som vi har. Och om det tar en lång stund så tar det en lång stund verkligen. När man har, sen efter en lång tid när den här har startat så kan man klicka på dem där. Precis som en vanlig telefon. Och då får man upp alla olika appar som finns. Och då finns de här apparna här. Med de här gröna gubbarna. För det är det man har här under den som ikon. My application är det här. Så om jag dubbelklickar på den. Så eftersom den här är så seg, den här virtuella telefonen, så efter en lång stund så startar den här My Application Hello World. Sådär, nu kommer den dit. Så nu har ni den här virtuella telefonen här då.
på det sättet. Man kan vrida på de här om man tycker det är roligt så där och se hur den ser ut och man kan ändra på massor med saker. Upp och ner kan man ha den om man tycker det är roligt. Och man kan göra andra saker, men det kommer vi till. En sak som jag absolut rekommenderar, som sagt, köp på din vanliga telefon. Eller riktiga telefon. Och då kan man stå det här, hur man ska göra det då. Då behöver du, för det första så behöver du ladda ner drivaren. Om du har en Windows-dator, operativsystem, så behöver du ladda ner drivarna till den telefon du har. Så säg att du har en Samsung-telefon. Då kan du klicka här OEM USB Drivers. Och då står det här hur du installerar de här. Och här har du länkar då. Till, har jag en Samsung så klickar jag där till exempel. Och så är det en annan sak också på din telefon eller surfplatta som du måste göra. Jag tänkte visa det på en surfplatta som jag har här i skolan, eller Lenovo. Tänkte jag visa hur det ser ut om jag får igång det här. Ska vi se. Ska vi se här. Nu. Här har vi den. Ska vi vrida på den lite igen. Så. Här är min surfplatta. Det här är alltså inte en virtuell surfplatta, utan det här är faktiskt min riktiga surfplatta som jag speglar. Och här under inställningar. Och det här är samma sak på telefon. Hitta inställningar. Och så går ni in på inställningar. Och om ni går in på inställningar sen så får ni upp massa olika varianter. Och om ni scrollar ner dit där det står om surfplattan eller om telefonen, about phone eller någonting sånt, så klickar ni på den. Och när det har kommit till om surfplattan eller om telefonen eller någonting sånt i den stilen, då så finns det någonstans, antingen får man gå ett steg till, men det man ska hitta är där det står version, vilken version det är av den här telefonen. Och när man har gjort det, då ska man klicka 7 gånger på variation. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nu har jag gjort det redan igen, så jag behövde inte göra det. Det står här. Du behövs inte, du är redan utvecklare. Men om man har gjort det, klickat 7 gånger på den här version, då kommer, om man går tillbaka här på inställningar, så kommer det här att finnas ett utvecklaralternativ här nere. Om man klickar på den, utveckla alternativ, så kommer man till alla utvecklaralternativ som finns. Och om man då scrollar ner lite grann så finns det någonting som heter felsökning. Och USB-felsökning, och så står det felsökningsläge när USB har anslutits. Den ska vara i-markerad. Den ska vara i-kryssad där. Jag har tillåt skenplatser också, men det behöver vi inte. Men det ska i alla fall vara tillåt USB-anslutning. Om man har så kan man faktiskt göra så här, när jag klickar på play här, så ser ni här att jag har Lenovo, den där surfplattan. Om man markerar den istället och tar OK, då laddas den här upp på min surfplatta istället. Så då kommer den här appen då som jag har, Hello World, att laddas upp på surfplattan. Och det rekommenderas som sagt starkt, för att det fungerar ofta mycket bättre. Och sen finns det vissa saker som man inte kan testa i den här virtuella miljön. Du kan inte testa gyrot till exempel och sådana saker som inte finns på den här virtuella. Det kanske kan simuleras på något sätt, men det tar i alla fall en stund att göra det här. Så att det rekommenderas att ni testar på surfplattan. Eller på den riktiga enheten som ni har. Ja,